Vem är det du gillar? Men Inge, om jag sa något med. Nej, det är fitta! Nej, ta i det! Vem är det du gillar? Vem är det du gillar? Ta det lugnt! Vem är det du gillar då? Johan Hult är det. Johan Hult? Är du kär Johan Hult? Helt hysteriskt! Men jag tror du tyckte han var helt... Men får man inte lov att ändra sig? Men jävla fitta!